Den fototid nu kommer med lust och fägring stor Nu ska allt för förevigas trots motljus och stark sol... Ja, det här med sjungandet det får jag lämna över till någon annan som kan det bättre. Jag tror jag håller mig till fotograferandet. Men nu är det ju snart sommar. En underbar tid för att börja ta utomhusbilder. Samtidigt så bör vi på få just sol, motljus och vita kläder. Så det finns en del där som det gäller att kunna bemästra. Och när det gäller studenttider och bröllop så är det ju sådana här tillfällen när man heller inte vill missa bilderna. För det här ska ju bli minnen för resten av livet. Så då kan det vara bra att förbereda sig lite extra som fotograf. Så jag ska ge dig några små tips här. Till att börja med, när man ska fotografera just de här minnesvärda tillfällena. Ta och förbered dig dagen innan. Kolla så att kameran är okej, okay, så det inte är några konstiga inställningar och så att du kan din kamera. förbereda dig. Se till att ladda batterierna. Skaffa gärna ett extra batteri. så att du har, För det är du synd att missa bilder på grund av det. Skaffa gärna också lite extra minneskort. Minneskorten har blivit billiga nu. Du får stora minneskort för bara några hundralappar. För det gör ju att du kan ta många bilder. När det gäller att hålla reda på sina minneskort, jag brukar använda sådana här små fodral för att vara mina minneskort i. Det finns alla möjliga typer. Just det här som jag har, tror jag gjort av GP. Och Det flyter faktiskt och är vattentätt. För att hålla reda på korten, jag har lite olika typer beroende på mina kameror. Men när jag har plockat ut ett kort ur kameran och sätter i det i fodralet, så sätter jag det bak och fram. Då vet jag att det här kortet det är använt Sätt gärna märketiketter på dina kort eller skriv ditt namn på dem. så att om du tappar bort ett minneskort så vet folk vems det är. För Det är synd att bli av med bilder på det här viset. annars. När det gäller motljus och stark sol, använd blixten. Blixten är en bra kompis utomhus. när är motljus. Använd den för att lätta upp. med. De här studentbilderna med vita kläder och så, det bränner gärna lätt ut om du har lite motljus. Men när du jobbar med blixten också så kan du balansera ljuset. Eventuellt kan du behöva underexponera bilderna lite gärna för att behålla detaljer i det vita. Helst kan du ha en lös blixt om du ska ta på lite håll, för annars kan det vara svårt att få upplättningsblixten att räcka. Om du använder den inbyggda blixten, då ska du komma ihåg att gå ganska nära när du tar bilderna. Sen just när det gäller de här minnestillfällena, då gäller det att komma hem med åtminstone några bilder som är rätt exponerade. Så använd kamerans gafflingsfunktion, eller det som heter bracketing på engelska. Vilket innebär att du tar flera bilder med olika exponeringar. Ställ in den så att du tar tre bilder för varje gång. Men kom också ihåg då att man ska ta skurar om tre bilder hela tiden. Och om det är någon annan som ska använda kameran också så är det viktigt att de vet om att de ska ta många bilder hela tiden. Sen är det ju att det är mycket fester och kul tillfällen också. Och då skulle jag rekommendera att komplettera med några engångskameror som man kan ha och lägga ut på bordet så att gästerna själva kan ta en hel del bilder. Jag fyllde nyligen år och då gjorde vi så på bordet. och Det var jättekul av de här bilderna efteråt. Det blir inte samma kvalitet som från systemkameran, men det blir kul partybilder. Med det här så vill jag önska dig en fantastisk fotosommar. Ta tillfället i akt fotografera mycket nu när det är fint väder. Jag återkommer med fler webb avsnitt under sommaren. Ha det gott!